heter Olav Retemark och jag är skogsbrukare i Östergötland. Ja, min strategi är egentligen att ha så välskött skogsfastighet som möjligt, och jag är väl känd för att vara lite nördig mer eller mindre här, och jag älskar min skog och därför vill jag sköta den på optimalt sätt. Och det var väl en av anledningarna till att jag blev lycklig ägare till en Vimek Duo då, för vi passade in väldigt bra ihop då, i och med att den är skonsam i mina skogar då, som jag är så rädd om. Och jag har inriktning, jag vill optimera tillväxt och jag vill ha minimalt med skador, ha så lite röta, och skador är ju så både markskador och mekaniska skador på dammar, där många är osynliga då, och sen vill jag ha slutna bestånd då som är vindstabila, och sen så jag har så hög produktion som möjligt då. Och Vimecken, där tanken är att gå in så tidigt som möjligt i bestånden, få så många trä kvar som möjligt, kanske gallra en gång. Vi har mycket på grund av viltet, så har vi en stor andel granskog då här, och som bekant för många tyvärr så har vi problem med granbarkborre då, och det ihop med rötan då, så är tanken att sluta verka tidigt då, kanske när bestånden är knappt 50 år på de här högre. Så generellt så har vi har väl på fastigheten en 930 hektar produktiv areal och en medelbonitet på, tror jag, var 9,2 i skogsbruksplan då, så att då går man in med röjningar och sen gallringar i tid, så då är det fart på skogen. Den växer så det knakar, och jag är glad och lycklig. Ja, från början så var det ju tänkt att köra heltid på första gallringar då här, och något lite roligt som jag räknat till att börja med, för det var i samband med en större gallring jag gjorde, så att jag grät nästan när jag såg de bestånderna. Det var duktigt folk som körde då, men det var stora maskiner, breda vägar, kanske upp till 7,5 meter. Då det var alldeles för mycket körskador och mycket mekaniska skador, och sen var skogen ändå inte genomgallrad då. Det var kvar zoner som var ogallrat, utan mycket av uttaget skedde i vägarna då här. Och sen, men sen har det uppkommit, dels har det visat sig att Vimecken fungerar utmärkt även om man ska göra andra gallring. Det är förvånande faktiskt med träd upp till 35 centimeters brösthöstdiameter då, att man får ha lite annan teknik när man fäller trädet för att inte fresta kranaggregatet, att man får släppa trädet innan det går i backen då, och sen ta tag i det igen. Men sen har vi även haft det till nu när vi har mycket granbarkborre, och plocka ner bestånd som inte är allt för grova, så att det är lite allt i allo. Och sen fördelen också med den här maskinen, nu har vi en annan Vimek-maskin, en 606 då, men den just när man ska ta sig in till vindfällor och sånt som ligger, så bör man sällan hugga bort nya träd, för att man tar sig fram nästan där man inte tror så där, så det, och mellan stenar och sånt, så det är också en fördel. Det är väldigt många som har frågat om körningar, och jag har sagt konstant nej här då, men
det kommer väl bli att vi kör lite grann åt grannar och sånt också. Så där då. Men jag kan säga med gallringarna att man låter sig ofta luras då. Det här att man förväntar sig att man ska ha ett netto på en första gallring då. Men jag ser gallringen som en skogsvårdsåtgärd då, och i och med det så om man går in tidigt då med medelstam på 0,04 här så är det inte jämnt, det går på plus då, men å andra sidan så har jag skogen kvar då, och grunden är, för jag räknar på det här, att jag räknar med att kanske att vi har minst 100 trä kvar till slutavverkningen, och den räknar man vidare då på 10 hektars bestånd, så det är kanske 400 kronor eller 400 000 mer i plånboken, mindre rötangrepp, mindre vindfällen och sånt. Och det här med rötangrepp, det finns ju väldigt mycket sån här dolda markskador då, som man inte ser med ögat då, men som blir en fördel också med den här duon. Det, att fast vi har kört när det var väldigt ogynnsamma markförhållanden så det syns nästan inte när man kör på vägar, basvägar eller upplagsplatser. Så där, det är förvånande när man kör över vallar ibland så här, och då lite kan man säga att gräset är nedkört så där. Så att det är ett väldigt stort plus som jag ser det.